Hej, det här var Eva Donell som vill göra ett slag för Svenska Bok- och Mediamässan i Stockholm lördagen den 5 mars. Och till min hjälp för det har jag med mig självaste P.O. Eriksson via länk. Varmt välkommen P.O. Tack ska du ha. Du är ju en otroligt tung näringslivsnestor och har dessutom visat dig vara väldigt, väldigt modig återkommande i klimatfrågan. Men låt oss återkomma till den. För du var ju med i höstas när Svenska Bokmässan körde i Stockholm. Berätta för oss, vad tyckte du var bäst med den mässan? Jag kan väl säga först att jag var en tung företagsledare. Och i och med att jag inte är där längre så kan jag också uttrycka mina åsikter. Vi kommer tillbaka till om vad man får göra och inte göra som företagsledare idag. Men jag var alltså med och vi kan säga att styrkan med mässan är ju att där finns det alla åsikter. Och jag gillar inte alla av dem, men det är bra att de finns där. Och möjligen kan man säga att de dominerande eller majoriteten av de som är med har åsikter som inte vi får läsa om i de svenska dominerande PK-medierna. Och det är just därför som det är så viktigt med ett sånt här arrangemang, för att man ska verkligen lyfta det äkta fria ordet och yttrandefriheten. Så tack så hemskt mycket PO för ditt stöd i den frågan. Du har ju ändå visat dig även när du var väldigt tung på näringslivsfronten att du vågade stå upp för det fria ordet och gick emot, om man säger, den rådande då propagandan som finns ifrån media. Så att det ska du ändå ha en väldigt, väldigt stor eloge för. Vi kommer ju då att placera in dig i den självklara panelen klimatfrågan, om det är ett hot eller en möjlighet. Och där platsar du ju verkligen. Har du någon kommentar vad gäller den placeringen? Nej, det är väl det ämne som jag tidigast fastnade för som inte stämmer i dagens PK-värld. Och det var att redan i mitten på 90-talet så började jag titta på den här. När FN hade bildat IPCC så började ju en stor propagandaapparat om att jorden höll på att gå under. Och jag hade lite svårt att förstå det med tanke på vad jorden har varit med om i sin historia och började läsa in mig på det. Och sen när jag slutade på Volvo som styrelsemedlem där när jag var 70, så publicerade jag ett avskedsbrev till Volvo. Ja, det vill säga jag formulerade det så att de blev intresserade och efter det fick jag, det varit två artiklar kan vi säga. Efter det så har ingen utav de PK-media velat höra min åsikt längre. Och det gillar inte jag. Ja, så illa kan det gå. Och det är ju det vi försöker ändra på. Och det är det som är så viktigt att vi svenska folket får upp ögonen för och gör någonting åt. Därav en stor eloge till arrangörerna för Svenska Bok- och Mediamässan i Stockholm lördagen den 5 mars. Vad skulle du mer säga är viktigt till de som nu funderar på att köpa en biljett till mässan? Varför är det viktigt att komma där dit på plats? Ja, det är ju de två sakerna. Den ena att man får höra det som man inte får höra via andra media nu. Och sen har man ju möjlighet att framföra sina åsikter till de som kommer också. Och som jag sa, det finns många åsikter, lärde jag mig förra året och några tycker jag om och några tycker jag inte om, men jag tål att höra alla. Du har ju själv varit medförfattare i boken Domedagsklockan. Kommer den boken också att finnas till försäljning på plats? Den har nog gått uttrycket nu. Den gick åt ganska fort och sen har vi inte, jag tror vi tryckte en liten upplaga till, men sen tror jag inte den går att få tag i längre. Då fick man trycka nytt. Mm. Jag kan ju då passa på att tipsa om boken som Staffan Mörner har skrivit som har rubriken Klimathotet, om det är verkligt eller inte. Så att den kan man också med stor behållning passa på att köpa på plats på mässan. Och Staffan Mörner kommer också att finnas på plats i samma panel som du, P.O. Jag vet inte om du känner till honom sedan tidigare. Jo, jag har läst en hel del och
Jag kommer inte ihåg om vi träffas fysiskt, men vi känner till varandra. Jätteroligt att höra. En annan person som hälsar dig så hjärtligt är Carl Hedin, som vi precis gjorde en liten inspelning med. Ja, det var ju trevligt att höra. Jag har lite då och då direktkontakt med honom. Vi är båda intresserade jägare och har levt i Västmanland under 8 år tillsammans där. Så jag gillar honom starkt. Ja, han gillar uppenbarligen dig också. Så att det ska bli jätteroligt att ni får också passa på att träffa er varandra på plats då fysiskt. På Svenska Bok- och Mediamässan i Stockholm lördagen den 5 mars. Till de som eventuellt kan ha missat det. Och för att köpa biljett så går man helt enkelt in på www.svenskabokmassan.se. Och se till att säkra upp din biljett så fort som möjligt, för senast när vi körde i höstas, Pio, då tog ju biljetterna slut en vecka innan. Ja, det behövde inte jag bekymra mig om. Jag var ju där som deltagare, så jag köpte inga biljetter. Nej, men däremot alla som vill passa på att träffa dig och alla andra intressanta och modiga författare, passa på och säkra upp en biljett. Är det någonting mer du skulle vilja lägga till, Pio? Nej, jag tycker om man bara har det i huvudet att dagens media har en väldigt smal åsiktskorridor, och den, för att vara lite mera begripa vad som pågår, så måste man höra andra åsikter, och det gör man lämpligen där. Förutom att man själv måste läsa och leta på nätet. Väldigt, väldigt klokt tillagt, Pio. Och det är just därför som arrangörerna ordnar den här mässan, för att stå upp för det fria ordet. Extra viktigt det här valåret. Tack så hemskt mycket, Pio, och tack till dig som lyssnar och ser det här. Säkra upp en biljett. Hej! Hej, hej!